Ja, här är den tillfälliga entrén. Här kommer vi in. Här har vi skohyllor. Här kommer vi ha reception, pantry, café. 20 sittplatser här efter fönstret. Här har vi vår fina handikappstoalett. Här kommer bossen själv. Här har vi gymdelen. Här har vi vår nya lyfta tungt avdelning. Ja, den sitter ju inne i själva pumpen. Här är damernas omklädningsrum. En toalett. En till. Kliver upp ett steg till damernas tre duschar. Går vidare här in i bastun. Kommer ut i bastun i herrarnas duschar. Så fyra duschar. Kommer ut i deras omklädningsrum med två toaletter och bänkar för omklädning. Det kommer att skåp så småningom. Tillbaka ut i gymmet. Här är utrustningsrummet där vi kommer att ha korgar med alla illaluktande träningsskydd. Boxar, handskar och benskydd. Och här har vi vår stora gruppträningssal. En helt ny fräsch ventilation. Så här gott folk ser ut. Och snart flyttar vi hit.